vanlig. Så tror jag på nummer två, Francis Gust. Han rids av Fabienne de Gär, som är lite av en järnspecialist. Hon har vunnit en hel del här på järnet och kan verkligen bana. Ja, vi pratade om banan för. Den är inte lättriden. Den är snävare än andra banor, inte så? Den är snävare, lite trixig och knixig och går lite upp och ner. Så det här kräver sin man och kvinna för att kunna rida bra lopp här. Och nu precis utanför den här vevan. Kilot som ger så mycket belastning som betyder så fullt på varje meter. Tack för att ni... Ett litet myggnät detta. Superfint. Och vad, nummer 26. Fantastiskt. Tusen tack. Wow, så många bra kreativa unga. Här kommer nästa donna. Och så, nu är det lite... Halsson på skallson. Vet du vad det är?